Hej och välkommen ska du vara till ännu en video här på kanalen med Hanne Magen. Ja, hur har kranen fungerat säger ni nu? Jo, men det har ju gått skitbra. Har du lyft något? Nej. I alla fall. Det här är en film jag länge velat göra. Det ser ut som att jag har dåligt med luft också. Kanske vi får mer jobb. Jaja, den här filmen i alla fall, den har jag varit så peppad på att göra. Men det är 34 grader varmt har varit så att jag har inte varit så pigg på att hålla på. Så nu, mina vänner, ovänner och Brittan, så ska vi faktiskt äntligen ta det här avgasröret. Ja, de som inte vet, de vet inte. Och de som vet, de vet. Den här är ju ofantligt trött och den har varit trött. Och jag gjorde rakbössa här en dag. Jag kapade av röret där, det har skarvat ihop det igen. Jag vet inte om ni kan se det igenom där. Där kapade jag av röret och körde rakbössa. Och vad hände då? Jo, han vaknade ju till liv lite mera. Så jag tror att det är stopp i ljuddämparen. Det här är ingen ljuddämpare som är straight forward. Det här är en ljuddämpare som är förskjuten. Så och sen så. Och det är ju bara så att vi kanske också måste ställa pumpen lite. Men det gör jag själv sen i så fall. Det är ju lite knöligt här, inte på de här. Men för att när man tar den och kör rakbössa, då ryker han ju lite. Det gör han typ inte när man kör med ljuddämparen inkopplad. Och vart tar all svartrök vägen då? Jo, antagligen i ljuddämparen. Så att, jag tror att det, och det var väldigt, väldigt sotigt i röret där. Plus, det som jag märkt är att han har börjat tryckt ur sig igen. Nu läcker han lite där. Men han har börjat tryckt ur sig avgaser fram vid grenröret. Och det har jag gjort ordning en gång med ny packning och allting. Så att jag tror det går för tungt. Det är ju en väldigt, väldigt lång väg det ska gå hela vägen här. Men without further ado, så ska vi alltså nu såga den röret. Och jag kommer såga det ungefär det jag tror. Och sen kommer vi ögna upp ett lite. Jag har köpt lite ljuddämpare, lite böjar och lite krökar. Det fanns inget flexrör. Så att, ja, jag vet. Men vi ska se, vi har några stumpar, vi kanske klarar det. Jag kommer inte plocka bort originalröret än. Jag kommer bara dela det i min skarv där. Så för att då kan vi sätta tillbaka om vi vill. Så det jag kommer göra nu är att ta tigersågen och såga av och plocka det här röret. Sen får ni komma tillbaka när jag har gjort det. För det är inte mycket att se när jag kör av ett rör. Nu är det rakbössa ordentligt hörni. Nu är ju tanken då. Antingen ska det gå snett så här. Jag vill ju ha den här stora ljuddämparen. Biltemas. Nu förstår jag att ni kanske, jag ser att det lyser ner sol på kameran. Hoppas kameran klarar det här. Annars får ni väl lyssna på tokfan. Här skulle man kunna lägga ljuddämparen under så här och korta ner den här böjen och sen försöka få upp den här så. Det vore absolut det bästa. Så frågan är, jag har lite böjar faktiskt, det har jag. Om jag ska försöka att, för ljuddämparen kan hänga under här, det spelar ingen roll. Om jag ska försöka korta den här så mycket jag bara vågar och se vart vi hamnar då. Sen ska jag få smärgla av det här röra fram och det går att korta där mycket mer med om man vill, men vi ska se, vi är ju där och vi har ju full tjocklek dit. Titta sen när jag kapar där. Pucko. Vi ska inte ligga så här högt, absolut inte. Men det är där. Ja, kanske. Kanske hör ni. Frågan är ju då, kapar jag det här röret här inne för kort nu? Ja. Den risken finns ju. Min tanke var ju hela tiden att jag skulle kapa av det här röret här. Och gå snett bak. Men grejen är att jag måste på något sätt få plats med en flexslang. Jag vill ha en flexslang någonstans här. Jag har ingen flexslang här, då blir det väldigt stumt. Och då kommer det bli ganska tokigt tror jag. Nu är den där på fullt och då är den där på fullt och då går den här ut här. Det har jag ingen lust med. Jag skulle helst vilja haft en. De hade väldigt dåligt med böjar ska jag tala om när vi var och skulle köpa de här grejerna. Så att det här är det vi har att jobba med. Hörru. Så det kan hända att vi måste fixa lite och dona lite. Min tanke var att jag skulle ha så här. Snett så. Och sen har den här så. Och går med flexböj mellan de två. Men jag ser ju nu också att det blir ju väldigt, väldigt trångt där. För jag kan inte kapa av det där röret längre fram. För då tar det i styrstagen. Och jag kan ju inte sätta
Ja, det är klart att jag kan ha ljuddämparen så här. Men det blir ju ett jävla hallå här. Det är klart att det skulle ju funka, men då ska den där gå dit. Och sen ska vi fram igen. Ja, då får man ju ha en skarv och sen... Eller ha ett flexrör med de där två. Så. Ja, det vore ju nästan det bästa egentligen. Om man tänker avgåsmässigt sett så vore det där det bästa. Ser ni det? Det blir så tajt inpå. Bästa hade absolut varit att gått snett så här upp här. Ute så. Men så tajt kan jag nog aldrig komma. För röret går liksom under styrstagen och upp så här. Jag fnular lite och så får ni komma tillbaka. Ja, det här är ett gammalt något vattenledningsrör från en kompis källare. Du kan inte ta bort det här röret åt oss. Jo, det kan jag. Det blir en bra pipa. Den kommer aldrig kunna komma. Jag tänker inte bygga om mer. Så den kommer aldrig komma längre in än så här då. Så det här är nog ungefär där. Där är vi så nära lampan vi kan. Så ska vi inte ha så här långt rör. Men jag kan tycka att det är ganska bra. Vi ska ha röret ungefär lika högt som kranen är tänkt då. Ja, men avståndet där är ju rätt så bra. Sen får vi se hur vi ska vara fast röret också. Det är ju... Ja, egentligen så jag vill ju ha det ända här uppe. Ända där inne. Så. Och då tänker ni, men varför sågar du inte bara hål där? Nej. För det går inte, för det kommer ta i här. Och sågar man hål här ute så går det inte att ha det helt... Det går inte att ställa det helt rakt då röret. Och det är ju någonting man kanske skulle vilja ha. Så frågan är ju nu. Nu kommer han. Undra så flundra om gädda är fisk. Och det är han ju. Men... Någonstans, antingen så ska jag ju svetsa fast, eller svetsa sätta fast, pipan ska ju vara fast i ramen har jag tänkt, och i flaket. Men jag måste ju då givetvis ha någon construction som, någonstans måste jag ha ett flexrör emellan, jag kan inte ha stumt, och jag måste få plats med den där stora ljuddämparen. Så att, ja, jag fortsätter att fnula så att säga. Skulle gå ljuddämparen stående där. Det blir samma pipa där, men på samma plats. Kan bli en vattenansamling där, men den kokar för sig bort när man startar. Då är man ju helt borta ifrån. Och har den under. Åh, vilka beslut det blir, känner jag nu. Men det kanske är det smartaste egentligen. För då skulle jag bara kunna förlänga det där röret lite, så att den kom 90 grader, det är ju bara att förlänga med vad som helst. Så att den kom lite här bak så, och så kunde jag mellan den punkten, ursäkta, den punkten där, och den här punkten, här tänker jag, den får vi sätta fast med avgåsklammer, vi borrar fast avgåsklammer i balken där. Okay. Och sen mellan de två har jag flexslangen. Det tror jag blir bäst. Och... För er som håller på mycket magasrör, ja, jag vet, jag är 36 år och 5 kanske, ja, och ligger här och håller på och leker med ljuddämpare. Men ja, alla är inte stöpta i samma form. Jo, för er som undrar då, desto längre bak eller upp du har ljuddämparen, så dovare blir soundet. Så att, så får det nog bli. Det blir nog smartast, tror jag. Sen får vi se om det blir för varmt här för hyttväggen. Det tror jag inte det blir, men... Det märkte, det får vi testa, annars får vi bara bygga om. Det är ju alltid, går ju alltid bara att sätta tillbaka det gamla. Men jag ska faktiskt tillverka en krök här och en liten förlängning på kröken. Jag har lite rör och såg av och så grejar jag och så donar jag och så kommer jag tillbaka. Efter lite svajsning och lite fix. Kanske inte världens snyggaste förlängning, men det är en förlängning i alla fall. Då ska vi se. Jag har gjort ett märke på hur jag vill ha den. Så. Nu ser inte ni, men den pekar lite bakåt. Så tänker jag att den här bara ska få gå ner här och peka lite framåt. Och sen... Den går på dit. Vänta lite. Hoppas ni ser. Jag ser inte vad ni ser. Den här flexslangen har jag. Så jag hoppas den här räcker. Ni ser, den är ju... De är rätt så bra om man använder dem till det man ska. Nu gör väl inte jag det kanske, men de är rätt så bra de här Biltemas galvade. Jag har aldrig varit med om att de går sönder.
Det är bara att sätta en klammer på där och mosa åt, så har du världens trevligaste avgasgrej. För du behöver ju vara väldigt, du kan ju vara väldigt flexibel då. Ja, den där kommer räcka precis. Man ska kunna svetsa de här, men jag har aldrig provat. Men sen är tanken nu att här ska vi då sätta fast med, vad heter det? Slangklamma heter det verkligen inte, det heter avgasklamma. En avgasklamma här då, och sen så ska vi då dra i ljuddämparen. Vi får se om vi kanske, nej, vi kan ju vrida upp den där lite så där. Ja, så ser det här blir ju redigt gött alltså. Vi måste bara märka på vart vi ska måla på, vart vi ska ha ljuddämpfärg. Röd penna till röd balk. Japp, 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 så får det bli. Nu ska vi se då. Kolla här nu. Och så får den där stå lite sådär på tvissis. Ja, den behöver vara jävligt högt upp om det här ska funka. Det kan hända att vi får... Hur mycket har vi här att spela på? Oj. Jaha, den hade åkt på så långt. Ja, ja. Ja, det här med flexröret är ju inga som helst bekymmer. Men ljuddämparen blir lite tråkig, för den måste jag nästan... Jag kommer behöva sätta så. Jag kommer behöva sätta en klamma ovanför också. Hörrni, jag borrar lite. Får vi se hur det blir. Nej, det blir så jävla tajt. Vi får skippa brickorna då. Ja, det hade jag inte önskat, men så är det. Jag skulle faktiskt vilja ha den här ända upp så här. Kolla. Så skulle jag vilja haft den. Och då blir det två klammer, men det får nästan bli det. Jag tycker inte annars att jag kan få till det. Jag kommer inte dra så hårt här nu. Jag kommer bara lägga åt lite. För att jag vill ju kunna jämka lite, som jag säger. Alltså att jämka, det menar jag alltså att jag måste kunna kanske justera lite på varje. För att få det riktigt bra. Blir det riktigt bra ändå? Nej, kan man inte veta. Men om man inte vågar prova, då får man aldrig svaret. Nu ser jag att den vill ju liksom juckla lite så här. Vi ska ju givetvis sätta fast dämparen på något sätt uppe också. Nu kanske det... Ja, nej, det går. Det går. Ser ni där att det finns lite space här? Och det här kommer vi att, det här kommer vi sen att adressera. Så att det inte jucklar så här. Håll i lite. Så. Akta er så inte jag. Där skulle jag vilja ha den. Men det kommer alltid vara lite utav en... Det blir aldrig riktigt helt 100% så här. Det här är själva klamman som rör sig. Nu ska vi se. Den här måste vi ändå ha... Den där låter jag nästan vara så där lång. Det har egentligen ingen betydelse. Det har ingen tydelse, som Thomas hade sagt. Och skulle vi då kunna sätta avgasklamman lite på något sätt. Och sen nyttja ett av de här skruvhålorna. Och göra något järn upp dit. Hur mycket är han på där? Han behöver nästan vara på där. Då kommer jag in här med handen. Det gör jag faktiskt. Då kanske man ska kunna sätta något härifrån. Och upp till... Nej, det är så att jag tänker på mitt sätt när jag sitter här och håller på. Och ni hemma kommer ju tänka på ert sätt. Så kommer många tycka att du har gjort bort dig. Och många kommer tycka att sådär hade jag också gjort. Och det är ju lite av grejen när man håller på så här. Det är ju att det blir... Man har olika sätt att tänka. Många hade nog tänkt att man ska inte ha en pipa för det som en epa. Men de har heller inte stått här och vinschat och kranat med motorn på tomgång. Jag gör ett järn upp som ett hål i och svetsar på. Och sen så borrar vi ett hål och sätter en bult, en skruv och mutter där. Och så när jag gjort det så kommer jag tillbaka till det, får vi se hur det blev, om det funkar. Jag hoppas det. För det här är ju, då kan man också justera lite där genom att vrida klamman. Kolla! Det här, mina vänner, ovänner och Brittan. Det här är verkligen stumt alltså. Mm. Det där är så stumt det kommer bli, så får vi se. Blir det för stumt så kommer det ju spricka, det märker vi. Jag kommer inte måla det här med värmefärg. Många kommer säga, varför målar du det inte? Nej, jag tänkte inte göra det. Så nu kommer jag behöva justera lite på det här. Men det får jag ju lösa sen.
Jag tror att, alltså man tänker på hytt, jag tror vi får gå på hyttvägg. Jag vet inte vad vi ska gå på. Men jag tror på det här. Jag har aldrig varit med om faktiskt att en avgasklamma eller någonting vibrerar loss. Om man inte, speciellt inte om man har en flexslang emellan, då brukar det inte vara någon fara. I början kan dock flexslangarna vara lite hårda, så då kan det skaka. Men man ska inte få panik, utan man ska köra lite och se. Till slut så blir det, jag har ju sett när folk drar hela avgasrömmen sådana, det är inte till för det, utan det är till för sån här applikationer. För jag tycker att de här man kan köpa som är som ett dragspel med som väv runt. De är för stumma till en sån här applikation. Heter applikation, vilket fint ord. De är för stumma alltså. Så jag tycker det här rör sig mera. Men nu är det dit med den här då. Kommer det här nu? Nej. Det ska jag aldrig kunna. Så jag kan ju faktiskt justera ganska rejält i den här skarven. Så jag justerar till så där. Och så kör jag. Nu kommer det. Det är final, tänkte jag säga. Det är just det, men... Det var bra satt i gallret här. Gallret är ju allting på flaket när bilen står på tomgång skakar. Så att det är inte, alltså hela bilen ryster. Och det har den alltid gjort. Och jag har höjt tomgången lite. Det har varit bättre, men det har varit inte bra. Storm ute, hoppas ni hör mig. Men jag tror i alla fall att vi måste ju prova så vi kommer någonstans. Och så här hög ska den inte vara till husnock. Så jag ska märka på lite vad jag tycker nu. Och sen ska vi se om vi kan såga av den här rackaren. Och jag tycker ju som så att den ska vara lite högt, men inte jättehögt. Jag tänker att vi... Där. Då är vi något högre än extra ljusen. Vi kan alltid korta pipan, vi kan ju inte förlänga. Så jag tänker att vi kör där, och så är den ju över kranfot. Precis. Jag menar om kran får lukta lite på Avegaser, det är inget jag... Jag tycker faktiskt själva installationen är ganska snygg med ljuddämpare stående. Det är som jag säger, det är lite tråkigt det här, men... Ja, jag kommer inte på något bättre sätt, så jag hade likadant på min lastbilsepa sådär. Och det var första minuten, så kokade vattnet bort där, så det var aldrig något problem med den. Det som är problemet när man skarvar så här, ska ta det för någon ska göra så här, det är att det kommer komma vatten. Och det kommer rinna ner vatten här. Hur du än gör här i skarven, när du har en skarv och inte svetsar den, så kommer det rinna ner vatten. Kommer det skada oss? Nej, det kommer det inte göra. Kommer det vara några problem? Nej. Min lastbilsepa, det var ju turbosexa i den. Den kunde jag ju inte ta i röret, ska jag inte säga. Men jag hade åkt 4-5 mil på vägen och det var ju 30 blås på tvåan. Så det var ju lite varv på den då. Men inte något jättefarligt, den var ju spärrad på kanske, jag kommer inte ihåg hur många varv det var, men... Då kunde jag ju nästan, jag kunde göra så här, men jag kunde inte hålla i. Så det blir inte så varmt som man tror. En katalysator blir mycket varmare än en katalysatorbil, en modern. Det här är ju avgasröret. Där bak gick jag in i det här om dagen och Britta höll på. Och det, man blir, alltså bak, längst bak där det är kallt. Här fram, ja det blir varmare när det blir kortare. Men jag kapar röret. Och sen har jag gjort en grej bakom kulisserna en kväll här när jag har tråkigt. Så vi ska stanna dit där uppe sen. Vi ska se om det funkar. Funkar den, då är det kul. Ska vi vara så duktiga så vi drar på klamman först? Ja, så höll jag på att inte göra det istället. Titta här så får du se. En tokfan som håller på att montera en pipa på en hand och mag. Han verkar tro det är en epa. Han kommer få mail om att det är en epa. Tror du har en jävla epa? I don't care what you think, I love it. Så, kolla. Vi drar dit det här, för det ska ju sitta där i alla fall. Vi drar. Det finns ingen kall tomgång på den, så att jag får hålla lite varm när den är kall. Men den blir perfekt när den blir varm, och jag har valt att göra så. Jag måste få tag på sina vajer och jag har ingen. Så ni vet, nu kommer det ju skaka mera, för nu blir det en jättelåg tomgång. Men starta ska vi. Thank you.
här kommer inte funka, så att... Någonting måste vi göra. Redig osång är det, men vi måste fixa någon. Det kommer ju hoppa när man kör på grausväg, så att... Vi kommer på någonting. Jag fnular, men jävlar vilken god sång det blev i röret. Vilken bussa. Titta, nu är det stadigt kan jag tala om. Rejält stadigt. Det är så här. Det här är ett gammalt fäste till en bränslepump. 6VT, det är förpumpen. Ska vara eloxerat. Kommer det hålla mot rost? I don't know. Ett järn till, ja, I don't know. Jag ser att det kan bli så att det kommer läcka lite avgaser där. Är det så i fortsättningen så kommer jag köpa svart värmefärg, svetsa fast där, maskera en rand och så måla allt det där i svart värmefärg. Men där är vi inte idag. Vi har inte svart värmefärg hemma heller. Jag är nöjd med ljudet. Jag hoppas inte den blir mer högljudd, men det kanske... Ja, jag vet inte. Nu, mina vänner, ovänner och Brittan, ska vi ta tag i någonting där uppe. Pricken över hit. En ABBA-klamma. Jag gillar ju ABBA-klammer. Oj, det är ju någon... Jag gillar ju ABBA-klammer. Många gör ju inte det. Nej, jag kan inte ha den så. För då kommer den där ta i där. Ja, då får jag väl ha en sån där då. Det hade jag inte hoppats på att ha den så, men nu får jag det. Hoppas vi den där rör sig där på tomgång. Så vi startar väl och provar. Den är ju lite för lätt alltså. Den ska vara lite tyngre här. Så att den håller på så här. Det är rätt bra tryck i avgaserna. Så att... Ah, det kanske inte spelar någon roll. Men egentligen skulle jag vilja att den låg och slog så man hörde ljudet av den. Nu ska vi ut och provköra. Och som ni ser så är det inte hur det där, hur outcomen av det där blev så att säga. Men ljudet i hytten är, ja, det är ungefär som förut. Man kan höra lite god sång, men det gör inget. Ja, det är inte den snabbaste och det är inte den modernaste och kanske inte den vackraste. Men det är ju faktiskt det ballaste man kan ha, tycker jag. Det ni hör som skallar nu, om ni hör det, det är de här.
Och så hör man ju pumpen då under att den tickar. Ja, det vart ju jäkligt ballt. Nu ser ni inte pipa för det var kran här. Det här är för övrigt Bettna kyrka då. Ganska fin kyrka. Ja, nästan lika gammal som Raggomagen. I alla fall, tack för att titta, hoppas du gillar det. Nu ska jag åka hem och lyssna på pipan. Och jo, det är ju lite sådär med de här växtlådorna. Så ibland måste man dubbelgasa, mellangasa lite. När man växlar ner tvåan till trean, då får man vänta, så det går inte att vara snabb där. Men så med det här riktiga godsången med dubbelgas, den går aldrig att få till. Strunt samma, nu kör jag vidare här. Den här fina kvällen, det skulle komma regn, det hoppas vi på för böndernas skull. Nu kör vi, tack för att titta, hoppas du gillar det. Vi hörs och syns i nästa ungdomliga film får vi säga. Hej, Jocken!